Hagman, IKT-pedagog på Sandeplansskolan. Jag tänkte visa er hur man använder och skapar enkät eller formulär. Och det görs genom att det ska komma till en ny sida. Genom att komma till Forms, forms.office.com. Så när man kommit till formulär eller formsidan, så här ser man alla formulären eller enkät som man har eller har gjort tidigare. Man kan ju skapa en nytt formulär. Klickar man på det så lägger man till de olika sorters, till exempel. Man kan välja, eller man kan ha text, man kan ha omdöme, eller till exempel om vi väljer det så skriver vi vår fråga. Till exempel skriver jag fråga 1 till exempel, och här har vi alternativen. Man kan ha bild också tillsammans med det. Här skriver vi 111, här på den andra skriver vi 2222, bara för att spara tid, och sen 333 till exempel. Man kan ju ta bort alternativen här, eller man kan ju ta bort hela frågan. Och sen om man vill att frågan ska vara obligatorisk, att folk ska måste svara den för att gå vidare, då klickar man på den, annars så inte. Så lägger man till en ny fråga och väljer man till exempel att det ska vara omdöme. Och väljer man vad är det för typ av omdöme? Ska det vara nummer till exempel 1-5, eller hur många ska det vara till exempel 1-10? Då väljer man det, och det väljer man till exempel obligatorisk. Då blir det ju detta. Till exempel vi har ju två frågor, och här har vi liksom min enkät. Låt säga att här ska jag ha en beskrivning till enkäten. Så den här enkäten har till exempel två frågor. Och det här ser man svaren när folk har väl svarat på enkäten. Där. Och sen man kan ju förhandsgranska hur det ser ut. Här är till exempel hur det ser ut. Fråga 1, här är fråga 2. Och så vidare, och sen klickar man på skicka. Det är så en person som har fått den här enkäten kommer att se. Här är på mobilen så att säga hur det ser ut. Nu går vi tillbaka. Så ser vi att vi har inga svar än så länge. Eftersom vi har inte delat det här med någon. Om man klickar på samla in svar. Klickar man på den också för att förkorta länken, och kopierar man den här länken så klickar man på kopiera, och sen går man in på till exempel Teams och väljer någonstans till exempel och klistrar in den. Då kommer det hamna där på till exempel jag har gjort här till 4A. Då eleverna vet, liksom man säger till eleverna, den finns på den här Teams, och gå in och klicka på den och svara på frågorna. Det är till eleverna. Eller man kan ju skicka till någon direkt härifrån, om man kan ju e-postadressen till personen så att säga. Det här är ett sätt att få någon att svara, och här så fort svaren kommer så dyker det upp frågorna, svaren här. Ett annat sätt att om vi skulle vilja att den här enkäten ska delas med en kollega, så att kollega, vi går och tittar på en riktig enkät som vi har haft innan. Här har vi en enkät som vi har haft, och här har vi att vi ser att det är 19 svar som finns. Så vad jag gör här till exempel, samla in svar. Om jag klickar här och kopierar, klickar på kopiera och kopierar länken till, klistra in länken till en Teams, då kan eleverna eller vem som helst svara. Så, som till exempel 19 personer har svarat på den här. Om jag skulle vilja att dela den här med en kollega som ska kunna se svaren också, eftersom med hjälp av detta så ser bara den personen bara frågorna. Men om jag vill att en kollega ska kunna se svaren också, så vad jag gör att jag kommer in, klicka på de där tre punkterna och klicka på samarbeta och duplicera. Och sen nu om jag klickar på den här länken, kopiera, klicka på kopiera. Och sen nu har jag kopierat den länken där min kollega eller den som har
behörigheten att kunna analysera och läsa svaren, då kan vi skicka till den personen så att säga via e-post eller via Teams eller på något sätt att skicka den kopiera. Så när vi klickat på kopiera så går vi till e-post och klistrar in den med kontroll command V och då skickar vi till personen så att säga eller på Teams eller via chatten och så vidare. Så det är på det sättet man delar. Här delar vi med den personen som ska svara. Här är det bara organisationen som ska, den person eller de som är inom organisationen ska svara. Om alla ska kunna svara, då klickar man på den. Så alla, vem som helst, kan svara på den. Men om det är inom organisationen, som i vårt fall, då ska vi klicka på den. Så kopierar vi den, klickar på kopiera och sen klistrar vi länken någonstans där vi vill ha det. Japp, då var det. Sen om jag skulle vilja ha, jag har den här enkäten och vi har använt den för september. Och nu vill jag att kopiera den så att jag kan använda den till oktober månad också till exempel. Eftersom om vi utgår från samma enkät, då vad vi gör att vi klickar på den här tre punkter och klickar vi på kopiera. När jag klickar på kopiera, då ser ni att den här som jag klickade med 19 svar, här är det inga svar. Nu har jag fått en ny enkät. Nu klickar jag på den. Så vad jag gör att jag ändrar på namnet på den, så ändrar jag på namnet. Här skriver jag oktober 22. Då har jag en ny enkät till nästa månad till oktober. Och då har jag med alla svaren och här finns det inga svar eftersom den är inte delat med eleverna. Jag tror att det var allt som var viktigt att ni skulle kunna veta om den. Här kan man ju välja lite tema också på vilket sätt, vilka färger man vill ha och så vidare. Det är lite smaksak liksom. Så man kan ju, jag väljer detta och så vidare. Då har jag den färgen. Så granskar vi så ser vi att färgen är blå och så vidare. Så alla form syns ju här. Här ser ni att jag ändrade på namnet på den här elevenkäten 4A oktober 22. Jag utgick ifrån detta. Är det några synpunkter eller frågor så bara hör av dig. Annars så jag tror att det räcker för att kunna ha koll på, skapa en enkät, duplicera enkät eller skicka till någon kollega eller skicka till någon elev. Jag tackar för mig. Ha det gott. Hej.